Välkomna ombord på vår segelbåt, Lyra. Vi heter Cecilia och Leo och har under det senaste året seglat från Sverige via Nordsjön och över Biscaya, förbi Atlantkusten och in i Medelhavet. Just nu befinner vi oss i Grekland där vi ska spendera sommaren med att upptäcka den grekiska övärlden med vår pålitliga 49 fot segelbåt innan vi vänder fören västerut för att till vintern korsa Atlanten. I det här avsnittet får vi besök av min familj och vi seglar söderut till Monemvasia, en pittoresk medeltidsstad med utsikt över det Egeiska havet. Det blir fantastisk segling, massor med skratt och utmaningar. Och häng kvar till slutet, då vi får årets bästa segling. Så klicka på prenumerera så du inte missar våra havsäventyr. Alltså hur jäkla bra segling blev det inte? Vi dundrar fram i 7,5 knop. Det är sällan det är så här bra förhållanden. Hej och välkomna tillbaka! Rykande färskt avsnitt här av Sailing Lyra. Vi lämnar precis Dockos bakom oss, där vi har legat i ett par dagar och solat och badat, klippt en massa YouTube-videos och nu är vi på väg till Spetses, eller framförallt Porto Keli till att börja med, då vi ska få lite besök igen. Och den här gången så är det min familj som kommer få besök. Dels så är det min syster och hennes pojkvän Adam. Och Adam är engelsman. I'm Adam. I'm from Stoke. De kommer hit och ska bo ombord. Och sen är det min mamma och pappa. Så att vi ska samsegla lite med dem. Så att på väg lite västerut för att mötas upp. Det ska bli jättemysigt. Så, fick vi upp storseglet också. 7 knop. Rakt mot Spetses. Mot familj och vänner. Och det är skönt att säsongen är igång här nu. Vintern är över. Sommaren är här. Seglingssäsongen är här. Vi märker dock att vi behöver rengöra vår botten mer ordentligt. Leo har varit på den jättemycket och skrapat och skrubbat så gott man kan i vattnet. Men i den här vinden, när vi inte har så mycket skit, borde vi gå ännu fortare. Vi går 7 knop så det är ändå helt okej. Men vi ser fram emot att kunna bottenmåla och få bort lite skräp. Så att vi blir en speed machine. Ja, någon speed machine har Lyra aldrig varit och kommer nog aldrig att bli. Men eftersom vi legat stilla hela vintern är det snart dags för ny bottenfärg. Vår plan är att i augusti ta upp Lyra på land för lite välbehövligt underhåll innan vi fortsätter vårt äventyr västerut. För i november smäller det. Då är planen att göra vår hittills längsta segling, nämligen att korsa Atlanten med Lyra. Kan du fixa det? Mm. Ja, där dog vinden typ helt. Vi har 2,5 distans kvar. Och Leo håller på och grejer här. Försöker ta oss hela vägen in i hamn. Våga, vägra, köra motor. Vi funderade lite på om vi skulle gräva upp vår genaker som ligger begraven längst ner i förpiken för de sista 2 distansen här. Men jag tror inte vi kommer göra det. Vi får nog bara svälja vår stolthet och starta motorn snart. Nej då, Leo ger sig inte så lätt. Vi har inte bråttom så vi valde att sakta guppa fram tills vi kunde gå lite högre mot vinden och återigen få mer fart i seglen. Skam den som ger sig. Vi lyckades köra en liten wing on wing här innan vi svängde runt och nu har vi fått halvvind.
Så nu går det i 5 knop eller något sånt där. Hela vägen in i viken här, så det är fantastiskt. Och visst lyckades vi segla hela vägen in i Ankringsviken. Det är inte ofta man kan göra det på det här sättet. Men när det väl händer är det väldigt tillfredsställande att bara starta motorn för den sista lilla biten innan vi kastar ankaret. Sådär då, framme i Porto Kelly. Oj, jag ser ganska vild ut i håret. Ja, fin segling. Alla typer av vindar, både mycket och lite, men jättefint var det. Och det finns ju någon form av tillfredsställelse när man kan segla hela vägen in i Ankringsviken. Och bara starta motorn precis när vi skulle ankra. Ja, nu händer det nog inte så mycket mer här ikväll. Vi ska laga lite tacos. Fredagstacos. Det är alla småbarnsföräldrar och långseglares perfekta måltid. Alla gillar det, snabbt att laga, ingen disk. Det kommer bli asgott. Så, då har vi ankrat på Spetses här. Men vi ligger inte jättebra. Det är ganska så rulligt framförallt. Ja. Men snart borde vi kunna se färjan när de kommer in. Where are we? Who are you? Where am I? Where are we going? Och då ska vi åka in och hämta dem. Och sen så får vi se om vi flyttar på oss. Vi funderar på att redan idag segla iväg en bit söderut. Men vi får väl se lite vad gästerna här är sugna på också. Så ja, kanske blir det lite segling. Ja.
vi siktar på Kiparissi nu på fastlandet. Så får vi se hur länge den här vinden håller i sig. Men nu är det riktigt skönt. Ungefär halvvind. Vi går i 6 knop. Rakt mot mål. Men det ska dö här så vi får se om vi får ta in lite tidigare. Men just nu så kan vi fortsätta på här. Det är så härligt. God morgon på er. Stilla härlig morgon. Väldigt dramatiskt här med bergen runt omkring. Det är jättefint verkligen. Vi ligger i Kiparissi på fastlandet och fick ju en riktigt fin segling hit igår. Lite oväntat faktiskt. Vi trodde inte alls att det skulle vara så bra, men vi kunde segla på i, ja men vi snittade nog ändå 6 knop tror jag hela vägen. I en ganska så brant vinkel men inga vågor och sådär. Så att det var superhärlig första dag för våra gäster. Idag kanske det ska regna lite. Vi vet inte riktigt. Vi får se här vad vi tar oss för. Men planen är ju att försöka ta oss till Monevassia för att möta upp med mina föräldrar som håller på att kämpa sig dit just nu i regn och rusk, de stackarna. Så nu är det nog bara lite frukost här som gäller och så ser vi vad dagen har att erbjuda här. Hej! Hej! Bekvämt? Ja. Kallt. Very good Swedish. Vi bestämde oss för att trotsa regnet och bristen på vind. Det är så sällan vi får umgås med våra familjer och det lär bli ännu mer sällan ju längre bort från Europa vi kommer på vår resa. Därför är de här mötena så viktiga för oss. Kvalitetstid med våra nära och kära är inget vi längre tar för givet. Vad tar vi kroken? Okej, ingenting på. Nothing on it. Probably plastic bag. Nej, det blev ingen fisk. Och vi blev av med vårt favorit, vad heter det? Inte mete, vad heter det? Favoritdrag. Det som vi alltid får fisk på. Så det var lite störigt. Men nu har vi kastat ut den igen med ett nytt drag. Så håller vi tummarna att det kommer en ny fisk. Som uthuggen ur klippan reser sig Monevassia ur det blå Egeiska havet. En medeltida stad där tiden verkar stå stilla. Vi kommer strax berätta mer om den här platsen. Men väl framme i Monevassia sattes Leo i arbete direkt efter kramkalaset. Jag skulle sätta på Men den passar väl Leo, eller? Den sitter där, men det är inte rätt lampa. De kommande dagarna regnade det. Och det regnade så mycket att vi kunde duscha i regnet. Så det blev familjemys inne i båten medan vi väntade ut ovädret. God morgon på er! Vi är kvar i Monevassia här där vi har haft riktigt sköna dagar med familjehäng och
mysiga middagar och sådär. Har inte filmat så mycket, det har varit så mysigt att bara få slappna av lite grann. Men vi tänkte gå upp till den gamla stan nu. Och vi var där igår och det är så himla mysigt och fint. Så jag tänker att jag måste ju få ta med er också så att ni får se hur det är här. Riktigt gammal stad. Ofantligt fina gränder och söta kaféer och sådär. Så att det får ni haka med på idag. Och sen imorgon så seglar vi tillbaka lite norrut. Så det blir nog superbra. På en kulle som reser sig ur Egeiska havet, som en gömd bit av en svunnen värld, ligger Monemvasia. Den gömda staden bakom klippan. Dold från inkräktare nås staden bara genom en smal passage, uthuggen ur berget. Därav namnet Monemvasis, den enda ingången. En plats skapad för att skydda, för att bevara. Byggd på 500-talet som en tillflykt undan slaviska räder, växte Monemvasia till ett fäste för det bysantinska riket. Ett nav för handel, kultur och tro. Legenden säger att ett praktfullt marmorpalats en gång stod på klippans topp. Det var så vackert att gudarna gömde det, tills dess att världen är redo att se sådan skönhet igen. Och än idag lever stan. I de smala gränderna ekar ljudet av livet som flyter fram. Inga bilar stör lugnet här, och allt som behövs bärs in med handdragna kärror eller lastas på små hästar. Det gamla och det nya lever sida vid sida. En konstnär målar i skuggan av en 1000-årig kyrka. En kvinna säljer lokalt vin under ett valv som har sett imperier komma och gå. Bye bye! Nu mönstrar vi av till en faktiskt snabb båt. Ja, må bäste man vinna. Ja. Det blir väldigt spännande. Ha! Hej då! Hej då! Det var att ta för lampan. Ja. Stänga på den och så ta lampan. Ja, det har bara det. You too, thank you. Good luck with your wingless. Ha det så bra! Ja, vi får väl hoppas det kommer igång lite där ute. Tack snälla, ni också. Hoppas vi ses. Hej på er igen! Då lämnar vi Monemvasia och är på väg norrut här, tillbaka mot Spetses och Porto Cheli. Så det är en ganska lång seglingsdag idag, 40-45 distans ungefär. Och just nu blåser det väldigt lite, men vi hoppas på att det ska öka här och så att vi får segla resten av dagen i alla fall. Som vanligt så kommer det kännas som en tävling. Men när ingen vind är det ju svårt att tävla, men vi hoppas att vi kan skaka ut våra segel så att vi får se här vem som kommer först. Men nu ska vi hissa seglen här så att vi kommer någonstans. Haka på!
Sådär! Nu har vi fått ut alla våra segel här. Ja, vinden kom äntligen, men rakt bakifrån. Så att vi har båda våra försegel ute och med spirbom då. Och så storen såklart. Och då lyckas vi ändå hålla nästan 5,5 knop. Så ja, det rullar på sakta men säkert här. Fick köra motorn en del i början där, men då passade vi på att duscha och dammsuga och ja, vi har det så bra så. Nu är det bara att njuta resten av vägen här. Underbart! Alltså hur jäkla bra segling blev det inte? Vi dundrar fram i 7,5 knop. Vi har 18 knops vind i en slör. Helt jäkla magiskt. Det är sällan det är så här bra förhållanden. Inga vågor. Hur bra som helst verkligen. Ja, det här var ju svårslagen segling. Vi är nästan lite förvånade. Det skulle inte blåsa så här bra. Men vi förstod väl att det skulle komma en liten sjöbris. Det var därför vi stack idag. Och så ska det blåsa på riktigt rejält imorgon. Så idag blir verkligen perfekta förhållanden här. Jag tror att vi får ta och avsluta det här avsnittet här. På den här fantastiska seglatsen. Jag har nog filmat gott och väl för att få ett riktigt kanonavsnitt, känner jag på mig. Så vi ses igen om 2 veckor som vanligt. Och så får ni ha det så bra så länge. Tack för att ni har tittat. Ha det så bra. Hej då! Och förresten, kom ihåg att gilla, kommentera och följa oss är det bästa sättet att stötta oss på. Hej då!